Hej Emil. Hallå där. Du, det här är det senaste nytillskottet här på Nordens Ark. Ja, det är en indokinesisk boxsköldpadda, eller dosköldpadda, man kan kalla dem bägge egentligen. Ja. Det finns lite olika arter som kallas box- eller dosköldpadda då. Ja, just det. Och jag blir liksom lite nyfiken för boxsköldpadda, så tänker jag ju mig då som inte är sköldpaddsexpert att det ska vara en fyrkantig sköldpadda. Ja, precis. Det kan man tänka sig. Men de ser ut som vilken sköldpadda som helst egentligen, ja. till första anblick. Men boxsköldpaddor eller dosköldpaddor har ju en delad bukplåt. Så den är inte helt rak och styr som en vanlig land- eller vattensköldpadda är. Utan på mitten här så kan den liksom... Nu vill han komma ut här. Vill han komma ut? Men vill den inte komma ut, om den vill gömma sig helt ifrån rovdjur, så kan den dra in huvudet och så kan den egentligen stänga till den delen. Oj. Han kan liksom fälla upp den lite grann? Ja. Jaha. Och boxa in sig. Okej. Det har ingenting med fyrkantighet att göra. Nej, här kommer han och kikar. Kolla här. Hej, lilla. Så, den här individen. Ja. Den här individen är en hane. Okej. Råkar jag veta nu. De är lite färgstarkare så än vad honorna är. Men honorna är minst lika fina. Okej. Okay. Är den hur pass... Jag höll på att säga hur pass vuxen. Det kanske är helt fel ord att använda. Men hur pass stora blir de? Är den, här? Den är fullvuxen. Den är fullvuxen. Jo, så vuxen är helt rätt ord också. Ja, De blir inte större än så här. Och han är så... väl en ganska genomsnittlig hane till storleken. Okej. Okay. Mm. Och honorna är ungefär lika stora, eller är det jättestor skillnad på dem? Nej, de är ungefär lika stora. De kanske är aningen mindre, men inte mycket. Jag måste ju säga att den är fantastiskt vacker. Mm. Visst är de. De har ju det här fina mönstrade skalet. De kan skilja sig lite i färg. Alltså just indokinesisk boxsköldpadda har en ganska så stor variation i färgen genom sitt utbredningsområde. Okej. Okay. Så individer ifrån... södra delen ser lite annorlunda ut gentemot från norra delen av utbredningsområdet. Är det bara rent, jag vill säga, rent genetiskt, eller har det med vad den äter och så att göra? Som en del andra djur kan ju ändra... Svårt. Det är nog bara att man har utvecklats olika. Ah, okay. Så. Men även inom populationer norr och syd så kan också individer se väldigt annorlunda ut. Alltså, vissa har väldigt mörka skal. Andra har mycket ljusa bitar, vissa har mörk eller ljus hud, mycket röda tecken eller inte och så vidare. Okay. De är ganska föränderliga ändå. Uh-huh. Den har ju ett väldigt vackert välvt skal, ett ganska högt skal. Har precis. Inte? Så en del boxsköldpaddor, asiatiska boxsköldpaddor, är, vi skulle till och med kunna säga att de är halvakvatiska. För att de är ganska duktiga på att simma och de har inte, som just den här har då, ett så pass högt skal. Uh-huh. Som är mer anpassade för ett semiakvatiskt liv. Jaha, så att ju plattare skal desto bättre i vattnet på något sätt? Ja, det skulle man kunna säga. Ja. De här kan också simma hjälpligt om de hamnar i vatten. Men den är inte sån att den vill vara i vatten annars. Nej, för den har ju ingen direkt simhud mellan tårna, så visst jag kan säga. Nej, och det har inte de andra heller. Nej. Men de är ändå tillräckligt duktiga på att liksom paddla fram ändå. Ja, okej. Så är det. Men jag kan tänka mig att det här, den är som sagt fantastiskt vacker. Jag kan tänka mig att det är ett problem. Ja, absolut. Den hotas ju egentligen främst av habitatförstörelse och av handel då, av illegalt insamlade djur från det vilda till husdjur eller som, ja, i synnerhet husdjur egentligen. Ja, just det. Man vill helt enkelt ha dem hemma. Ja. Mm. Så trots det så finns det inte jättemånga kända individer i fångenskap. Och det är inte väldigt många som förökar dem heller. Mm. För en del av de här arterna är lite så här småknepiga. Och ja, vi hoppas väl här då i framtiden att han här kan bli far till nya små boxsköldpaddor och kanske då tillsammans med, ja, som sagt, andra av sin art då. Ja. Hur gammal behöver man som indokinesisk boxsköldpadda vara? Hur gammal ska man vara för att vara könsmogen? Oj, vad kan det ta? Ofta är det ju mer storlek som styr det. Alltså hur stor man är i kroppen. Ja. Men jag skulle visa på en mellan en 6 och 8 år kanske. Okay. Så det tar ganska lång tid ändå. Ja. Den är könsmogen nu. Han är det? Ja, okej. Okay. Mm. Det är den. Men nej, men det var mest bra om det är sådär. För
Man tänker sig att en sköldpadda lever väldigt länge, att de ska bli väldigt gamla innan de blir könsmogna. Och det är klart, beroende på vad man jämför med, så är 6-8 år också. Ja, visst är det, absolut. Och det finns ju givetvis extrema exempel på arter som behöver bli större för att kunna bli reproduktiva. Så det var. Men ja, men vad spännande. Men den här kan man som besökare ännu inte se? Nej, för den här är ju nu i isolering fortfarande. Ja. Och... den och även de andra arterna som med tiden kommer anlända till arken kommer ju först då att inte vara för visning fram tills dess att den nya sköldpaddsanläggningen är färdigbyggd då. Ja, just det. Kan man säga. Men det är inte jättemånga månader kvar. Nej, det är det inte det. Det drar ihop sig och som sagt i juni någon gång så ska det vara dags att öppna dörrarna. Så att ja, spännande. Då har man något att se fram emot. Ja, då kan man få komma och titta på de här. Mm. Tack så mycket Jimmy för att du har lite tålamod att svara på frågor. Ja, nej, visst. Tack så mycket.